Någonting som jag har tänkt på när jag åker tåg, det är att allt känns som vanligt. Trots att man kanske åker i 200 km i timmen så är det som om tåget står stilla. Eller åtminstone funkar allt som om tåget står stilla. Du kan sitta upp, sitta ner eller stå upp och gå omkring i tåget precis som om tåget står stilla. Eller du kan dricka en kaffe trots att tåget rör sig med 200 km i timmen. Däremot så märker du tydligt en skillnad när tåget rör sig jämfört när det är stilla. Dels när tåget startar. Du kanske ramlar bakåt om du står upp. Också när tåget bromsar, då vet du att det är en skillnad mellan rörelsen och när det är stilla. Bromsar tåget så ramlar det ju framåt. Men också när tåget svänger, då känns det obehagligt och lite annorlunda jämfört med när tåget står stilla. Kanske är det då du spiller ditt kaffe. Då kan man fråga sig, varför känns det annorlunda just när tåget startar, bromsar eller svänger? Och anledningen till det är att våra kroppar inte tycker om förändringar. Våra kroppar har nämligen någonting som kallas tröghet. Och tröghet, det är en kroppstendens eller vilja att göra motstånd mot förändring i rörelsetillståndet som den har. Men det menar vi då att våra kroppar, de vill en av två saker. Antingen så vill våra kroppar vara i vila. Eller så vill våra kroppar röra sig likformigt. Och en likformig rörelse, det var en rörelse som hade konstant fart. Och också rörde sig rakt fram eller linjärt. Tittar vi på ett tåg som rör sig längs ett spår som är rakt med en konstant fart, så rör det sig likformigt och det vill våra kroppar och då känns allting bra. Och då känns det precis som när tåget står stilla. Men det här obehaget då som vi upplever när rörelsetillståndet förändras, det vill säga när vi startar, bromsar eller svänger, det beror på att vi påverkas av krafter som inte tar ut varandra. Och tittar vi på krafterna som påverkar oss i ett tåg som antingen är i vila eller rör sig likformigt, så har vi förstås tyngden som påverkar personen. Men den där kraften, den tas ut av normalkraften från golvet på personen. Och de två, om de är lika stora, så är kraftresultanten där lika med noll. Men kraftresultanten lika med noll innebär att vi har jämvikt. Det var så vi förklarade ordet jämvikt. Och det ser vi nu då att jämvikt har vi när vi befinner oss i vila, det vill säga när hastigheten är noll. Men också så är det så att det kändes okej och likadant som när vi stod stilla, när vi hade konstant hastighet. Så även när hastigheten är konstant så tar krafterna ut varandra. Och då finns det bara de här två krafterna när tåget rör sig med konstant fart. Nämligen tyngd och normalkraft. Föremålet, det vill säga personen, är i jämvikt. Allt känns bra. Men när vi startar, bromsar eller svänger, då känns det annorlunda jämfört med när vi står stilla. Och då påverkas vi av flera krafter än tyngden och normalkraften. Till exempel när vi startar. När tåget startar så rör det sig framåt och det är golvet som rör sig framåt. Och då dras våra fötter framåt med en kraft. Och direkt så är kraftresultanten skild ifrån noll. De två tar ut varandra men vi har en tredje kraft som gör att vi rör oss framåt. Och då känner vi det här obehaget. Eller skillnaden jämfört med när tåget står stilla. Och det är också den där kraften som gör att vi faktiskt ramlar bakåt. När tåget bromsar, då har vi en kraft åt andra hållet. Det vill säga tågets golv drar oss bakåt. Vilket gör att vi faller framåt. Vi vill ju fortsätta att röra oss framåt på grund av vår tröghet. Och när vi svänger, då är det också ytterligare krafter som inte tas ut av någon annan kraft. Om vi tittar på det ovanifrån hur det ser ut. Om vi ser oss själva sitta i tåget ovanifrån som svänger på det här sättet.
så har vi i det ögonblicket en hastighet V1. Och när tåget har svängt eller är i svängen så får det en hastighet V2. Och om storleken på hastigheterna nu är lika, det vill säga farten där är lika med farten där, så ser vi att trots det så har riktningen på hastigheten förändrats. Först så och sen så. Och har vi en ny hastighet så ser vi att V ändras. Och om V ändras så ändras ju rörelsetillståndet. Rörelsen är inte längre likformig. Och det vill inte våra kroppar på grund av trögheten. Och då känner vi det här obehaget. Allt det här som vi har pratat om här då kan sammanfattas i det som kallas tröghetslagen. Som är Newtons andra lag. Och den säger att varje kropp förblir i vila eller likformig rörelse om det inte av krafter tvingas att ändra sitt rörelsetillstånd. Och vi människor gillar inte att tvingas. Och känner vi ett obehag när vi är ute och åker tåg, då är det vårt rörelsetillstånd som förändras. Antingen att vi befinner oss i vila och att vi accelererar, eller att hastigheten ändras. Och då känner vi det här obehaget.